På Mitt HSB hittar ni verktygen som förenklar styrelsearbetet i er bostadsrättsförening. Ni i styrelsen får en god överblick över ekonomin genom finansiella rapporter som ger er koll på obetalda hyror och avgifter, hur ni ligger till mot budget, likviditet och hur mycket pengar som finns kvar. På Mitt HSB får ni också koll på sånt som rör fastigheten, som aktuella överlåtelser, andrahandsuthyrningar och status på felanmälningar. Och ni kan samla viktiga dokument på Mitt HSB där ni väljer vilka ni vill dela med de boende. Utöver allt detta erbjuder HSB många fler tjänster som ni kan skräddarsy för att passa just er förening. Ett exempel är tjänsten styrelsestöd som ger en överskådlig plan för hela styrelseåret med fokus på möten, stämmor och smidig e-signering av protokoll. Vi erbjuder också tjänster för bokning, köhantering för parkeringsplatser och mycket mer. Och du, glöm inte att uppdatera din e-postadress och boka in notiser under mina uppgifter. Så får du aviseringar via mail när du har uppgifter att utföra.